allesammans. Hej, hur mår ni idag? Ja, hallå allesammans, välkomna i smutsen. Sitta och beskåda den här kartan som äntligen är komplett. Inte alls nog med det. Nej, i slutet, efter streamen igår, då åkte jag runt och tänkte att jag hade för mig det fanns några chopper med de här människorna. Pratade med herren som satt där. Och nu finns han inte kvar där. Pratade med whatever, där. Och har ett val här till Santrina. Och här fanns det två att prata med, men nu är ena borta där. Så jag vet inte. Det är väl sidequest som jag på något sätt aktiverar det. Jag har ingen aning. Jag har ingen aning vad vi håller på med där. Däremot det vi har kvar att göra är ju då att vi kom hit så vi skulle kunna springa ner bland alla fingrar. Som där då. Brupp. Vi har den här vägen att utforska, springa upp bort hit. Sen vet inte jag om det här leder in mot vulkanen någonting. You never know. Inte omöjligt. Tanke på att det här leder ju in under vattnet, det här lilla hålet, så det är inte omöjligt. Då kommer vi ner till den här draken, ska vi säkert springa all den här vägen och komma hit och så vidare. Eller vi har inte tagit oss till det här området. Vi har inte tagit oss till det området. Vi är på boss och boss. You know it. Så jag tänkte jag skulle börja med den här Tree Worship Sanctum, för den kändes det som att jag nästan var, kom ju till tredje fasen och det var någonting som ändå var på G. Just det, vi har ju den här kvar här ute att göra, det karakum. Men jag tänkte vi kastar rakt in i bossen här. Och nu kollade inte jag hur mycket runes och sånt jag hade. Ja, jag har ju med min boss grindar frisyr. 152 000. Hur mycket är det? Behöver jag 200 000 för att gå upp på level eller? Det är 51 000 till. Jag tycker inte vi får så mycket. Ha, vart kan man... Men då gör vi så här... Nej, vi inte kör... Jo, vi kör den här då. I början. Se om vi kan liksom lätt få tag i massa levels, om man säger så. Eller typ 50 000. Får vi se om det står några på sidorna som det kan göra ibland. Hänga på väggar. För den där ramlade ner väldigt tidigt. Det kändes ju väldigt olustigt. Det kanske den gjorde för att man ska bara, oh shit! Och sen står han och bara bombar den. Nu kollade inte jag hur mycket jag fick av honom. Ska vi kolla den här. 2000, okej, det går ganska fort. What the fuck är det som är rakt fram? Det står en jävla... Aj. Okej, jag skulle ju möta boss här, men... Jag hade för mycket runes. Jag tar vänster då. Börja med att ta lite... Försiktig väg. Rejuvenating blues. Det är så man uttalar, tror jag. Jag är nästan helt hundra på att den här jäveln kommer börja skjuta. Okej, det finns en nedre nivå. Där står någon jävla kille med spjut och sköld. Mycket trevligt. Ser det ut som att vi kan droppa ner här då, eller? Någonstans. Det ser inte ut som att vi kan droppa ner, tyvärr. Näst. Oh. Den där. Oj, oj, oj. Jag tror inte jag kan. Göra någonting på motorn där. Nej. Okej. Okay. Det enda jag såg här var att. Blir den här mätan full, då är man död. Det var inte långt ifrån att de dödade mig där. Jag sprang över, fick lite panik, attackera sen. Åh, oh, nu är det någon blodfläck här. Who was? Vem var det som kastade? Okej, det är någon jävla som studsar. Åh, oh, nej. Fel magi. Så är. Beware of left.
brukar inte läsa dem där. Jag brukar oftast... Ja, det kändes som illusioner då. Bara kolla om det när det står någonting precis framför väggar. Det är då jag brukar ta dem. Och så är det ingen... Ja, kompis. Åh, han hoppar över. Snitse, kompis. Så jag var uppe i nu. Vi ska till 200 i alla fall, typ. Tråkigt är om man dör. Jag tänker på att det är en bit att ta sig ut. Okej, okay, det är safe. Det kändes verkligen som att det skulle vara någon illusionary wall där. Kommer neråt, neråt, neråt. Frågan är hur vi tar oss upp till... Oh, haha! Såg någon röra sig där till vänster. Oh. Ingen annan? Nej, okej. Okay. Det här känns... Det här... Nope. No necessary item ahead. Nej. Vet du vad det betyder? Jag såg inte dem i hörnet först. Ner. Det är alltid så här början på en grotta innan man har börjat kunna navigera sig. Det är bara så här, okej, okay, vad är det som händer? Vad är det som gör? Men de här grottorna är ju ganska lika just. Okej, okay. Jag tänkte säga, nu håller vi på att bli... Okay, det ser ut som att vi skulle kunna kanske droppa ner till vänster. Det kan ju vara död också, det vet jag inte. Vi slår till vänster. Rakt fram. Vi har ett hål till höger. Jag tror vi siktar på hålet till höger eftersom det är halvväg, som man säger så, eller en bit på vägen. Jag antar att vi är säkra nu. Jag vet inte hur... Okej, vi har... Kan inte droppa ner där, så som jag spekulativt trodde. Det ser ut som att det finns ett tilltag som åker ner där. Här skulle vi ju typ kunna droppa ner, känns det som. Fan vad skön räckvidd det här, speciellt när man one-shotar dem också. Jaha. Det var ju pissigt det där. Passa steg är lite välbehövligt här.
Frågan är om det kan finnas... Nu när de åker ner här igen. Ska vi kolla upp till då? Ja, undrar om det finns ett hål man kan åka upp i. Den där jäveln. Den kommer bli min död. Jag kan inte springa över här. Det är kört. Jaha, undrar vad... Är det Deathblight? Det är Deathblight, okej. Det är lite, det här var ju något sånt här scenario som var i Bloodborne, va? Också. Finns säkert i andra Souls-spels också, men jag för mig att det är Bloodborne. Oh, här åker vi neråt. Va, vi åker ner och bara kollar. Då får vi springa tillbaka då. Någon gång kommer det finnas någonting där. Oh, bajskorv! De åker långt. Ah, där, vi ska kolla klart allting upp till där. Vi hade ju någon mera döda i slutet där. Någon snubbe. Jag funderar på att om det ges möjlighet här att... Jag kan alltså inte göra någonting mer om det. För jävligt känner jag bara. Skitkorvar. Jag vill ju slå ihjäl, alltså. Okej. Nu tog jag mig hit. Vi hade ju sig en gubbe där borta jag hade tänkt döda då innan egentligen. Fan, fel magi! Undrar om de dör på en sån här om man tar sig upp den. Ja, det gör de. Fan, har inte gjort det tidigare för då. Night Lightning Spear. Spear. Träffade precis. Jävla smarta idiot. Så. Nice. Undrar om det går att stänga av dem där. För de där, jag är... Det här ledde bara runt alltså. Mm-hmm.
Jag hoppas inte att det finns någon mer sån. Vart ska vi kuta nu då? Hur långt... vi springer bara. Hit upp. Smithing Stone, Black Knight. Black Knight, Captain Hoof. Ooh, det kanske var något utbyte till Engvall som är lite slö i sinnet ibland. Ja, jag ska även hoppa upp på den där jäveln och kolla om vi har... Hoppas jag hinner. Jag är på sånt där. Det fanns faktiskt loot där uppe, men det var inte mycket egentligen vi gick miste om här. Ja, då är det väl bara... Där har vi någonting. Yes, bra. Då vet vi det. Då ska vi få ner den och hoppa på den. Wow, wow, wow! Har ni ingenting för? Okej, hoppas det är något bra här då. Imped Lion. Ja, då tar vi den långa vägen runt tillbaka då. Då måste vi åka ner. Hur mycket har vi då? 188, vi kan inte teleportera oss ut härifrån. Fan, gav jag min här? Det var ju lite dumt kanske. Ja. Hoppas jag kan göra mer sån här. Jag har inte den kokboken. Så jag kan inte göra mer sån heller. Okej, då är jag typ fucked om det är mer sånt här skit. Inte lätt alla gånger. Okej, det här känns ju som att... Jag blir irriterad på att jag inte kan göra någonting med statyn faktiskt. Och han träffar mig i alla fall, jag har drägg. Och inga FP kvar. Då har vi snart mina 200 000. Nu skulle jag bara vilja typ teleportera mig ut härifrån typ nästan sådär. Okej. Okay. Är någon annan som skjuter på mig också va? Eller? Nej. Det kändes som att det var en till som sköt någonstans.
Alla vägar leder neråt. Då undrar jag hur fan vi kommer till... Full charge. Han dog inte. Det var som fan också. Va? Alltså det blir ju så här när det finns ögon som i princip instakillar en. Då blir man ju lite passiv. Här kan vi droppa ner. Frågan är om man ska droppa ner redan där i början någon gång. För att komma runt. Okej, okay, spännande en stege ner. Med loot och blodpölar. Kanske inte var så himla spännande då längre. Okej, jag får fortfarande ingen wall. Nej. Hopp. Då har vi... Tjena Strange! Gillar håret då? Ja, det är typ bossfighter-håret egentligen. Men nu just nu så är det ingen bossfight aktigt så här. Okej, där har vi också något loot som vi säkert kan hoppa till. Ja, det får nästan bli att man kommer ihåg en vända till. Ja, nej, det är bossfightar håret. Det blir fler vänder här om vi ska komma ihåg. Vi har en stege, vi har en loot där. Vi har i början också en loot. Nej då. Och nu kommer vi till bossfight här också. Nu kommer vi till en bossfight. Så nu är bossfight och håret. Jag skulle ju bara samla på mig typ 200 000 runes här var tanken. Fram med Engvall på en gång bara. Kan jag bara springa. Det var det. Låta Engvall ta aggron. Buff upp. Engvall lever, bra. Okej, okay, skönt att jag kanske inte sprang hit när jag hittade det här stället. Att jag valde att gå upp någon level till. Engvall, ta aggro. Fan, det kan gå det här. Okej, nu ska jag pröva den andra. Den här spelaren ska jag pröva. Bort. Där är han. Engvall! You have one job, Engvall. Hold aggro, Engvall. I'm going to... Flaska. Nu dör han. The Death Knight is dead! Boom, shakalaka!
Death Knight's Longshaft Ox. Oh yes! Boost maximum FP outmost från 228. Eller vad? 248 får vi till 257, så det är 9 till. När vi ändå har en boost FP så... Oj, oj, oj. Nice. Det var ju lönt att springa hit. Ja, men nu kommer vi ut. Nu har vi ju... Nu är det ungefär samma sitt som vi innan. Med tanke på att vi fick så mycket runes här. Men vi har fler ställen att springa på. Problemet är bara att det är så svårt att... den får vara kvar där. Ta sig därifrån. Jag tänker bara, vart är det... Fick vi vettiga runes här någonstans, eller? Fick vi det? Kolla, vi kollar. Annars så får vi... Vi vill inte springa liksom och döda typ 100 jävla små mobs, liksom. Och där är väl... Ja, typ 8, då var det ingenting. Jag tänker på den här killen här uppe. Vilken boss är jag på? Jag är på 3 bossar. Jag ska försöka nu bara göra så att jag inte förlorar så mycket runes innan jag börjar nöta på dem. Ska vi se. Vi är på 3 bossar. Det är Mesmer. Honom har jag bara försökt en gång på. Den här ryttaren här. Och sen har vi träbossen här då. Som jag kom till fas 3 på några försök. Så den kommer jag nog kunna besegra överlag. Däremot så Mesmer har jag nötit ett tag på, eller några få gånger, utan större lycka, om jag säger så. Gaius är spännande. Okej, det där är Gaius alltså. Okej. Jag var där inne, jag kom dit av en slump. Jag tänkte, men schysst, nu kommer vi ut här och kan komma upp till den här byggnaden. Vad var min tanke? Gick det? Nej. Medan den här kändes som att den var överkomlig i alla fall. Och sen har jag ett litet område här nere att utforska kvar bara. Vad jag känner till. Man vet ju aldrig vad det här spelet kastar för curveball. Men det är mest mer som är det. Som jag har egentligen fastnat på, skulle jag säga. Gillar hans film. Jag gillar... rent visuellt så gillade jag... Nu ska vi se. Jag kommer inte ihåg vad bossen hette. Men den bossen som är här. Var det Rinalla... Ja, när han kommer in i andra fasen och tänder sina svärd, om man säger så, då tyckte jag rent visuellt Relana, är det så han heter? Skitsamma. När han tände sina svärd, det tyckte jag var väldigt snyggt gjort faktiskt. Mesmer är bara jävligt jobbig, blir en jävla orm as. Ja, du förstår. Och nu försöker jag bara liksom hitta något ställe där det är... Jag är ganska safe, där det ändå är hyfsat lätt att... Och XP, jag orkar inte bara rida och döda de här svarta vålnaderna överallt. Jag bara kollar och tänker på vad vi möter för fe. Här finns... vi drar... Vi dödar de här svarta vålnarna tills vi typ har 400 000 runes då. Aj, alltså nu vill jag bara ha runes. Jag orkar inte, jag vill inte för level up då, om man säger så. Så att när jag går in i bossnöt att jag inte förlorar så mycket. För jag kommer dö, det är typ... Skulle vi kunna liksom egentligen equippa den där som ger mig lite mer... Det ser skitbra. Farm i Mog Place. Alltså jag varvade ju spelet för 2 år sedan. Men eftersom jag blev utmanad att spela magiker. Nu då. Det är därför jag spelar magiker. Jag brukar inte spela magiker i de här spelen. Så det här är det jag har gjort.
Jag, att jag har utforskat så här mycket var ju mest för att få gå upp i level, om man säger så. Men jag har ju spelat så här, tagit mogg. Jag har typ inte gjort så mycket mer än så. Så den bossen är kvar. Fire Giant, Mountaintop där. Jag har inte varit här ute. Jag har inte gjort den här lilla byn där. Jag har inte gjort Volcano Manor. Jag har inte varit här ute bland annat så. Så jag gjorde bara egentligen det minimum. För Mog, jag förstår inte varför många tycker Mog är svår att döda. Mog Blood Omen. Det är liksom... Tror jag tog första gången en timme. Nu kan jag, tror jag det var kanske en timme igen som magiker. Men när jag var där första gången och började nöta lite, testade, då var jag alldeles för dåligt vapen och för låg level och allt sånt där. Så fick man ut och grinda lite, uppgradera de vapen och grejer. Sen tog jag den. Det var liksom ingen bekymmer alls. Det är lite så jag gjort nu för att kunna få lite större fel marginal med mesmer liksom.